Någon av dem där kommer att vara besviken på andra sidan 90 minuter. Här är AIK klättrandes genom tabellen. AIK snåla, jobbiga att möta. AIK, Thomasens AIK, som vill förlänga sin svit på poänggivande matcher. Och här är Häcken, lite identitetssökande, lite läckande Häcken, letande efter ett vägvinnande spel. Peter Abrahamsson får bekänna färg. Åttonde matchen för året för hans del. Lite slarvigt av Lindberg som försöker ta bollen in i banan och få bort pressen, men också tappa bollen och ger ett fint skottläge till Pintens. Där är en bra passning att slå av Simon Gustafsson. Bra på volley, ingen frispark för Amane, istället Vallakari. Mot Pittas! Abrahamsson fortsätter att vara riktigt bra, men fortsätter menar jag att han var väldigt bra i sin möte med Sirius. Ja, han spelade ett spratt i spelarna då, som har tappat bollen och slarvat några gånger. Lite enkla situationer, så att ja, vi väntar väl lite mer av den andra halvleken, Peter. 0-0, första halvleken är slut. Ja, men då kan vi väl prata med Alexander Milosevic. Hur summerar du er första halvlek? Jag tycker första 10-15 så får vi inte riktigt tag på dem. Inte för att de skapar några farligheter, men de har ganska mycket boll. Men vi var trygga i det försvarsspelet. Sen tycker jag att sista kvarten och första halvlek så tar vi över lite mer och mer och blir lite tyngre att möta. Och sen skapar vi några målchanser också, men en ganska jämn första halvlek. Vad vill du liksom skruva på inför andra här då, för att ni ska kanske ta över lite mer? Nej, men framförallt när de har inkast på egen planhalva, att vi måste vara där. Det är lite, de får sätta igång lite för enkelt och bygga spel därifrån. Vi måste vara lite aggressiva redan från början. Tack så jättemycket. Tack. För andra, vi vill gärna höra vad du har gett för direktiv inför andra halvlek här. Nej, vi var nöjda med de sista 15 minuterna. Där får vi ett tryck. Vi är också nöjda med att vi får en del brutt upp tätt på straffområdet och får skapat några väldigt farliga situationer. Men vi har utav två mellanrummet är för öppet i några sekvenser. Och vi är lite för odisciplinerade i någon fas i försvarsspelet. Det är väldigt gott lag vi möter, så vi har korrigerat på några små detaljer. Tack så mycket. Johan av andra. Ja, men lite högre kvalitet var det vi såg i första. Och då är det väl upp till båda lagen egentligen. Häcken hade ju lite mer boll då än vad AIK hade den första halvleken. Men efterhand så fick AIK väldigt bra kontroll defensivt. Och då kunde Häcken skapa någonting. Så de behöver komma upp i kvalitet där. Bara två spelare som har gjort fler poäng än så. Åh, bra gjort. Från Lundqvist till Lindberg. Ytterbackarna i samarbete för Häcken. Och här är Josef! Och en fin räddning! Och en retur! Ja. Som Inosa inte får på mål. Här är riktigt bra räddning av Nordfeldt där han dyker upp för honom på ett obekvämt sätt. Jättebra slaget inlägg ser vi. Först då Lundqvist, han tar sig förbi, hittar den här ytan ute till höger. Lindbergs mottagning inte tillräckligt bra. Sen så är det då Simon Gustafsson som med sin vänsterfot får stå och pricka in här, ser reaktionen från Nordfeldt, kommer sent och stark uppehåll där utanför målet. Ja. Det är det ju, samtidigt går den in. Den här går däremot Mikkel Rygård slå. Och han slår den till Simon Gustafsson som gör mål för Häcken! 1-0 för gästerna. Nordfeldt och AIKs nolla är bruten. Simon Gustafsson gör mål för Häcken. Och det var någonting som hände när han inte skulle slå den själv. Så förstod man nästan, okej, den här kanske går till Gustafsson. Det gjorde den också. Rygård till Gustafsson, varnad för sitt firande. Häcken leder med 1-0. Ja, det är en läcker lyftning det där. De tappar helt Gustafsson då i den där löpningen. Lyftningen från Rygård är perfekt slagen och så den där vrickningen är ju riktigt läcker från Gustafsson. Och ja, säger det igen, han är Häckens bästa spelare, han som sköter det mesta av tempot i matchen, passningsspel, spelet och så vidare. Och så får han avsluta, får också med sig ett gult kort efter det där. Yes, så är det.
Och Gustafsson bryter. Ja, läser spelet väldigt bra Gustafsson och kommer fram i rätt läge. Och den bollen från Lindberg till Inosa som spelar. Och här kommer Ali Josef. Ruskigt bra chans. Och den där bollen. Målpassning också av Agonifo. Vi har hyllat Pittas många grejer, men här gör han ett felbeslut. Ta avslutet. Agonifo igen. Och den här gången får han in den till Ali Josef. Och nu är det 2-0 för Häcken. Nu slår han till igen. Höstens stora målskytt i Allsvenskan. 10 mål samtliga efter sommaruppehållet. Ali Josef gör 2-0 till Häcken. Och Valakari som gjorde ett fint hemjobb. Drabbas av lite svårigheter här. Skickar iväg den och så får Agonifo det här läget. Återigen då skickar in bollen och så från en ganska dålig vinkel så sätter han ändå dit på ett bra sätt i det bortre hörnet. Ali Josef är då slarvar några gånger i AIK och Häcken inte sen att ta tillvara på det. Rättvist 2-0-ledning skulle jag säga efter 73 minuter spelade för Häcken. Selina. Guidetti hoppar över. Här är Pittas som spelar igen till Viktor Andersson. Det där är ett riktigt bra anfall där Selina vänder upp med bollen. Sticker in den diagonala passningen. Guidettis överhopp och så har de ett avslutsläge sen AIK. Det är bra spelat. Marius Lode. Sätter stopp. Ja, bra, bra block där också av Lode. Pittas vill ha den där bollen tillbaka och blir arg på... Fin passning av Valakari. Och här, John Guidetti! Och så storräddar Abrahamsson. Ja, det där är en bra prestation av Guidetti. Får bollen i ett sånt där läge som han gillar då, in i straffområdet och använder högerfoten för att få över den till vänster. Och så ett avslut som Abrahamsson kan rädda. Guidetti och Saletros. Och så Viktor Andersson. Och in i boxen. Och Hovland bort. Via ett AIK-problem alltså. Det är inspark på den här. Så är det. Ja, titta på John Guidettis prestation här. Det där är vackert hur han vänder bort Loderås. Och han avslutar mitt på Abrahamsson. Med den här vänsterfoten. Men det är en period som AIK är bra nu. Och börjar skapa lägen. Får den här tyngden som är svår att möta. De har många spelare inne runt straffar att lyckas krockla sig igenom gång på gång och ja, nära att göra mål. Sannolikt, men så är det. Vi kan konstatera att AIK och Mitchell Thomasens AIK släpper in fler än ett mål i en och samma match för första gången den 22 juli i premiärmatchen, alltså Thomasens premiär. De som föll med 2-0 mot Gais. Häcken som får jubla idag. AIKs svit på 9 raka matcher utan förlust. Är makalös, fantastisk och över i och med den här matchen. Mela hör AIK-tränaren som har varit så framgångsrik. Och det här var hans, vad blir det, tredje förlust va? Ja men det stämmer. Ingen förlust sen 29 juli för Michel Thomasen. Du till att börja med, och vad sa du om omklädningsrummet efter den här matchen? En gång till. Vad sa du om plensrummet efter den här matchen? Jag sa vi har bragt oss själv i en väldigt god situation genom den sista perioden. Och vi har en väldigt spännande slutspurt in mot 10 november. 4 matcher kvar. Så vi måste komma oss över skuffelsen hurtigt. Och så måste vi ha fokus på att fortsätta med att förbättra oss. Jag är väldigt imponerad av det som våra spelare har presterat över de sista 2 månaderna. Efter den här då långa förlustfria sviten som ni har haft så kom en förlust idag. Vad berodde det på skulle du säga? Nej, det är en ganska tight match. Alltså, Häcken är bättre i banespel idag. Det är ingen tvil om det. Men det var något som vi förväntade. De är väldigt starka i den fasen på ballen. Så vi fick ju matchen. Vi har nog ganska stora chanser i första omgång. Och har några farliga situationer som vi får få lite ut av. Och så blir vi straffade på ett frispark var vi är för ouppmärksamma. Så det är ganska små marginer. Jag tycker vi prövar att hålla så god kontroll som vi kan på matchen. Men vi klarar inte att hålla Häcken hela tiden. Så det blev ett matchbild som
inte var helt oförväntat. Ni saknade ju Fanny idag och ni saknade Tykusen idag. Hur stor roll hade det? Saletros fick ju liksom en liten annan roll i och med de tappen. Ja, nej, det sker självklart någon korrektioner när man byter ton nyckelspelare. Jag tror att de väl var saunade på alla lag i Allsvenskan. Men jag tycker den som kommer in gör en väldigt god jobb. Dino har varit ute i många veckor. Han tömmer sig helt och har inte mer än en omgång. Och så måste vi göra ändringar igen och det påverkar vårt spel lite, men det är inte det vi fokuserar på. Vi fokuserar mer på vad är det som vi måste göra lite bättre. Det är detaljer i spelet vi inte är nöjda med. Till exempel? Ja, vi blir för passiva med ballen i första omgång. Det är för lätt för Häcken att få oss presset. Vi kommer oss för sällan ut och får flytta spelet upp på deras planhalvdel och det gör att de enaste riktigt goda momenten vi har överordnat är när vi vinner ballen på deras planhalv och där får vi goda situationer utefter. Men när vi äntrar vår struktur den sista halva timen, där tycker jag vi begynner att få ett tryck på dem och vi har en del relativt goda situationer som kanske kunde ha fått oss in i matchen igen, men vi har inte den kraften och kanske inte den duktigheten idag. Ni har ju fått mycket beröm med all rätt för er defensiv och många 1-0-segrar för er. Men nu ser vi lite grann när ni hamnar i underläge då. Vad känner du att ni har för vapen när ni hamnar just i underläge? Nej, vi har ju flera ting. Vi kan ändra strukturen. Vi har spelat med 4 tidigare när vi attackerar. Så det gör vi idag och vi får ett större tryck upp mot straffområdet till motståndaren. Och så har vi Jonke Detti som har enorm hög kvalitet och skaffar oss flera väldigt goda situationer idag. Så vi får lov det byte. Och så, det är de korrigeringarna vi har. Men så klart när det är 2 spelare som sitter ute i nyckelspelare så blir vi också lite rann tunnare på bänken och har kanske inte de vapen som trängtes. Vi prövde att jobba med det vi hade idag och jag tycker vi får vänt snutt matchbilden men inte nog till att vi kommer oss in i matchen igen. Nej. Nu väntar ju då ett uppehåll här innan sluttampen av Allsvenskan. Hur ser du på den sista delen och kampen om Europaplatserna? Ja, omedelbart ser den väldigt öppen ut. Där är någon interna matcher som kommer här efter vi möter Elfsborg, jag tror Djurgården och Hammarby mötes. Så där kommer det att vara någon viktig uppgör. Så vi önskar att finna tillbaka till den streamen vi har varit i och kommer att pröva att samla så många poäng vi kan. Och det får vi se. Tack snälla för idag. Tack. Så lät alltså från Michel Thomasen då.